Vi på Enduo, vi jobbar med 4G routrar för proffs. På vår hemsida där kan du ladda ner en guide om vad du behöver tänka på innan du köper en 4G router helt utan kostnad. Så klicka på länken och ladda ner guiden kostnadsfritt, så hoppas jag att vi hörs i framtiden.